Ja, god morgon. Sollentuna kommun publicerar. Tack för den rapporten, och ska vi få en väderprognos nu med Tone. Stockholmsvädret. Samarbete med Företagsuniversitetet. Utbildningar för företag. Skandiamäklarna. Och Erlandssons brygga. Stormarknad för båttillbehör. Ja, riktigt god morgon. Soligt och vackert väder som ni kan se utanför fönstret. Det har varit ganska låga temperaturer under natten. Det var så låg som minus 2 grader i Hagshult i Småland. Och för våran del så ligger temperaturen just nu mellan 4 och 6 grader. Vinden den är nordlig, men fram på dagen så stiger den då temperaturen upp emot en 17, kanske 18 grader. Det blir en solig och vacker dag. Även under morgondagen så kan vi räkna med soligt och vackert väder. Och mest uppehör det blir soligt och vackert väder upp emot en 20 grader. Vi har lite problem som ni kan se här både med kartor och med bilden. Imorgon i alla fall. En del höga tunna slöjmoln kan täcka lite för solen, men som sagt uppemot en 20 grader och vinden vrider det över på sydlig kan öka på till måttligt frisk. Och titta, här har vi också en karta. Och under för Gotlands del så gäller det att det blir riktigt soligt och vackert idag också där. En 16-17 grader nordlig vind som till imorgon vrider över på sydlig, och det soliga vädret det ser alltså ut till att fortsätta. Det blir alltså två riktigt soliga härliga dagar nå framåt, sen så vrider vinden igen och det blir lite kyligare.